lördags. Det blir väl ingen direkt semester i år, men just nu kommer det en lite lugnare period, så då kan vi väl ta och fira med en öl. Rå står det på kapsylen och här står det All in Brewing. Jag söker och jag söker och jag söker och hittar ingen bra, så jag vet inte om det är All in Brewing som har gjort den hos Rå eller hur det nu är med det där. Rå är ju från Helsingborg, men det tar jag ett program med dem. Vackert, skönt skum, fina bubblor, jättevackert helt enkelt. När heter The Serial Crusher Theory Pilsner från All in Brewing och Råbryggeri, antar jag. 3,5, köpt den på Ica, minns inte vad den kostar, 25 kanske. Nej, jag vet inte, 20-25, nu freebase jag bara, ingen aning. Nej, det står Råbryggeri, Industrigatan, Helsingborg. Och sen All in Brewing. Jag vet inte. Jag har inget bra svar på det. Jag hittade inte den informationen jag ville ha. Så de har väl kollat ihop den och fixat den här då helt enkelt. Jag vet inte. Eller om All in är ett spökbryggeri och åker runt. Jag minns inte. Jag har glömt bort. Jag är förvirrad. Doftar. Lager men frisk. Nej, Mora! Ganska intetsägande men frisk doft. Vi smakar, hej. Frisk pilsner med lite spannmålston. Vad är det för malt i? Stoga. Ekologisk kornmalt, humle jäst. Är det korn som slår igenom? Själva säden, får man säga det. Det kanske är det. Jag tycker det smakar lite säd. Ursäkta uttrycket, men säd och inte säd. Ja, ni fattar. Den var frisk och god. Snittet på Untappd ligger på låga 2,93. Rate beer 3,02. Skulle köpa en pilsner på Ica. 3,5. Då är den bra. Kostar den 25. Kan man få en bättre... Kan man få en burk som är en pilsner i likvärdigt? Inte riktigt, men är skillnaden så stor? Gränsfall. Är den värd en plain 3? Jag tycker nog det. Det är inte alls något som sticker ut. Men en plain 3, det är en skön pilsner. Dock 3,5 och lite beroende på priset där. Men jag kommer inte ihåg vad jag gav för den. Det var över 20 i alla fall. Och jag var på Lidl för ett tag sedan. Då köpte jag ett 6-pack 2-8 Pripps blå. 20 spänn, 19,90 för ett 6-pack halvliters. Ja. Är det värt, nu är det en pilsner och det är en lager, men 3 liter Pripps eller 33 sån här? Ja, jag vet inte. Jag tror faktiskt jag tar 6 Pripps en varm sommar som denna då. Men det är inget fel på den här. En plain 3 kör vi på den. Simma lugnt, skål, hej.